Anders, Anders ska ta så. Säg ett stort grattis, det är VM-guld, det är inte varje dag. Nej, tack. Jätteskönt. Svårt att få ord på det nu, men otroligt skönt. Ja. Det blir en riktigt tuff match det här, det blir en riktig rysare det här ju. Ja, nej. Schweiz är bra försvarsspel och bra målvakt. Och... Nej, jätteskönt att vi till slut kan vinna på straffar. Ja. Och du, det blir ju straffat till slut ju. Vad kände du då? Nej, men jag hade väl en ganska bra självförtroende där och kände att vi har många bra straffläggare som kan mål och kände väl att vi hade lite fördel kanske. Vad snackar de där då, innan straffarna? Nej, ingenting. Jag fokuserar på mitt och utspelar på sitt, så att man har väl olika uppgifter, så jag tänker inte så mycket egentligen. Och du får visa den fina bucklan nu här då. Ja, den är magisk. Ja, den är fin. Tack. Tack så mycket. Anders.